El Spirit Uru. Hiar Uru. Let's Uru play Uru. It a rumble. Nej. Vi Oh kör my. med hela Team Sapphire idag. Vi dunkar inte in den i mål. Det gör ju Zeus. Alltså just det känns konstigt att se bollen åka så långsamt nu. Jämfört med vad vi körde va. Man bara, men åk fort! Gotta go faster, na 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 na. Gotta go faster, na na na. Gotta go fast. Nej, han tog boosten, fuck you. Vad fan håller vi på med? Oj jävlar. Ja, Epic Weather Rift incoming. Kolla den här vida jätten. Passa mig Isabel, jag är ju fri på mål. Bara passa så skjuter jag mål. Oj, vad var den där? Passa mig, jag har redirectar in den i mål. Alltså jävlar. Jag fann inte döda min bil. Hade ni gånger 10 booster i den matchen ni körde precis? Ja. Okej. Det var gånger 2. Vad är det? Vi avser inte sådana saker. Vadå? Ja. Don't reveal it! It's a fucking secret, man! Kör han med hotshot? Ja, han är inte hot. Nej, han bara... Han kan gå och hota sig själv. Nej, men du fattar inte. Hotshot. Skjut. Haha, Josef fattar. Haha. Hej, köttjocken. Nej, men så knuffar mig. You fucking brat. Vad är bollen ens? Oh, what a skill! Skill a bit blue! A little bit of Bowser, a little bit of Joseph. And you mix it all together and then you get your skill little bit blue move. Skibbo. A little bit of Sebbe, a little bit of save, a little bit of epic save. Then you will get shot. Nej! Alltså ser du det där passen eller? Nej, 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 nej. Ja, det var ändå rätt epic. Åh, vad nära. Fy fan vad nära. Så säger jag vad fan namnet Kille för. A little bit. Jag suger på BBC. Ah. Jag fick en fett dålig vinkel. Åh jävlar, jag höll inne boost-knappen och så råkade boosten spåna precis när jag körde över den. Så jag boostade rakt in i bollen utan att jag ville göra det. Så jag fick väsa i vår power hit och så skulle jag göra en mjukhet och skulle jag nära väg och så bara... Oh. Ja, man kan ju pincha så också. Ja, 144. Åh, oh, freestyle! Nej men no! Alltså, det är så jävla... Åh, oh, jag skulle nudda den där. Åh, verkligen! Like, yeah. Vilken färg ska jag ha? Nu känner jag för att ha... Oj, fel håll. Ich got pink. Ich habe... Säger man ich habe? Ich heinz. Ich heinz tomat ketchup.
Is halt Tomatketchup. What the fuck? Nej, men jag tror det var för att först sköt den på mål på mig. Eller på mig, men det var fortfarande på mål. Och sen sköt jag tillbaka den på dig. Och så blev det en gång till på mål. Kiss. Martin Ma, Martin Mooning. Men så vi jobbar hem då, vad fan? What? Okej, det var inget. Erkänna att det var du, så är du själv mot Sabbe. Alltså Sabbe, du inser att vi ligger under nu, va? It's all because of you. And Spirit is the carrier of the team. Psych. Du bara turtlar därifrån, bara no bitch. Oj. Maro. Det är faktiskt kärlek du till att missa bollen. Guggi. Jag fick inte ens mest poäng i varje. Vi kör en timmars, det hinner vi. Nej, jag tror inte vi gör det. Jo, det är jag är så här. Jag pausar videoklivet. Jag kommer tillbaka om typ 10 sekunder. Och så nu är det sådana här så cutscene där det är bara buset. Åh gud. Välkommen tillbaka efter en rolig liten paus. Hope you like it. Åh nej. Alltså jag vet inte om jag gillar min car design på den orangea bilen på min Octane här nu, men jag typ ändå gillar den. Blandade åsikter. Du gillar inte din kardisar, men du gillar den. Nej, jag vet inte vad det är. Eller jag kanske sa att jag inte gillar, men jag menar, jag vet inte. Passa mig! Jag bara hoppar framför mål och bara... Do it! Just do it! Donetsk. Åh! Nej, jag trodde att du knuffade dig på bollen. Det gick åt helvete. Martin Morning. Vad säger du alltid mig? Brumping. Ena dagen. Nej! Ena dagen vaknade från tydlig 15 års. Och the other day I'm pervert. When I'm driving round in the mörk, the pedo van. Sen man gjort det bara i oh god. Men vi missar två boost på raka. Allahu akbar. Mm.
Men jag skulle ju skjuta mål, vad fan? Och kom igen! Nej! Åh nej! Ja, du hade ju inte satt den i alla fall. Fan! You wasn't even close. Men, det där, kolla. Så bara, åh oh, fuck, jag missade! Snipe me! Nej, men jag skulle skjuta tillbaka till dig, Josef. När jag åkte upp så här och så åkte jag upp på taket, så åkte jag på taket och så började jag freestyla. Och ändå har du så långt ifrån. Okej, jag fejkar. Så stick ut till höger. Mm. Men jag fejkar, stick ut till höger. Båda kör på bollen. Ja. Yes. I guess we can do that as we. Josef, vi bara danska framåt. Josef, passa mig. Passa dig. Nej. Okej. Okay. Inte passa dig. Okej. Okay. Mm, okej. Okay. Mm, nice. Kolla min jävla vinkel, jag typ gör så och bara. Hur den går? Vi ska laga, vi ska. Det är våran version. Nej. Käft. Då kan du skjuta mål, vad fan. Vi ska klippa, vi ska måtta, vi ska bara. Vad heter de där jävla råttorna? Ask. Jag kommer ihåg vad han sa. Och det lät som att han sa när vi var bandit. Mussens arbetssång. YouTube. Ja, men så glömde jag gå in på YouTube. Mussens arbetssång. Askungen. Askbungen, nej. Fan, jag älskar den här låten. Stackars önskungen. Alltså, kvaliteten på den här videon är så jävla dålig. Jobba, hon får sleta. Yes! That's basically how it sounds. Yes. Måste jag länka artisten nu eller? Jag skulle passa så skött bort den från honom. Stöker känns gung. Vi kan se den. Nej, nu missade jag det. Tyst nu. Bum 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 bum. Nej, så sköt du bort det för mig. Du bara revenge bitch. Nej, vi hade ju, vi måste brasilla dem. Vad fan, brasilla dem för helvete. Skjut mål.
Du bara skjuter bort den från och så bara skjut! Josef bara hej, it was all a bit of the plan. Tack för att ni har tittat, lämna likes och subba för mig. It's at the end of video. Tack för att ni är. Fan, tack för att ni tittade på den här videon. Hoppas ni tyckte den var kul. Om ni tyckte att den var rolig så tycker ni. Ni lämnar en tumme upp. Om ni vill se mer sådana här videos så subscribe ni. Och så skriver ni hashtag titta mer spirit. Nej, titta mer sapphire. Vi måste ha en bra avslutning på det här. Okej. Josef, du också. Good. You're the only one. Josef, come on, you're the chosen one. Oh, yeah? Nej. Nej, gör det så att folk hör. Oh, yeah? Hej då, pappa. Hej då.